välkomna allihopa till en ny episod av The Manager Race. Idag har ni väl att spendera mycket coins på en spelare, och den spelaren är Kanté. Och ja, vi ska ta och se hur ert lag ser ut. Här kan ni alltså se hur ert lag ser ut just nu. Och ja, eftersom ert lag spelade två matcher i den förra episoden, så kommer vi spela två matcher med mitt lag i den här episoden. Jag var alltså tvungen att ändra någonting för att mitt lag med Cavani gjorde inte så mycket. Så ja, jag byggde min squadbuilder. Dock har jag inte Douglas Costa på kanten eftersom han är för dyr. Och så satte jag lite mer pengar på min CM med alltså Fernandinho och inte Fernando. Då ska vi hoppa in i episodens första match. Låt oss se om Jonas kan göra någonting bra här. Jag ska ta och visa er vad Jonas kan göra. Han kör Saudiarabisk liga. Om det är det, Saudiarabiska ligan, jag vet inte, jag tror det är det i alla fall. Åh nej, åh nej. Ah, han sätter den. Helt sjukt, och jag får samtal just nu. Lite irriterande, men ja, vad ska man göra? Ligger under 1-0. Det går inte bra för mig. Det laggar alltså, så jobbigt. Det är helt sjukt att han spelar så bra med såna här, med ett sånt här lag. Orger, visa varför du är kung. Alltså, flytta på er! Jag hatar sånt där. Varför skulle man vilja passa sin spelare som är en millimeter? Jag fattar inte hur Diego Alves räddar den där heller. Jag säger till er, han Diego Alves är ibland helt sinnessjuk. Jag trodde det var 2-0, helt klart. Ska vi se, skott! Ah! Ja, Lukas! Lukas gör det! Come on! Så mycket jag gnällde i denna matchen. Men vi förtjänade det där målet. Gå, Lukas! Lukas, gör det snälla! Oh my days, jag fattar inte hur han överlever. Ja då, Jonas, visa varför du är kung! Oh my days! Ja, men varför... Yes, alltså vilket riktigt, riktigt dåligt mål. Men jag bryr mig inte. Inte mot den här killen, jag är så irriterad på hans internet. Där då? Ja, Jonas! Det är dags för Jonas! Yes, Jonas! Du är som kung. Jag älskar den här Jonas! Fernandinho? Fernandinho till Jonas! Jonas! Och han sätter den inte! Nej, vilken otur! Vi har Orger här kanske? Ajaj, kapten på den här Orger. Så kylig han var alltså. Hur? I all världen sätter han den där. Lukas! Lukas! Synder! Fint där. Lukas! Gå Lukas! Och så trippeltapp! Åh, come on! Och det är Jonas igen! Det här är min målgest när Jonas gör mål. Så kylig han är alltså. Jag älskar Jonas. 5-star weak foot. Vi vinner alltså 5-1. Vi var under små kritik i början. Men, ja, vi kommer tillbaka och vinner med 5-1. Och där har vi det! 3 poäng i division 9, och vi behöver bara 1 poäng för att ta hem titeln. Så här ser alltså ert lag ut nu, och vi ska in i episodens andra match. Låt oss se vem det är ert lag spelar mot, och det är alltså ett, vad är det? Premier League-lag. Ja, det är fint där! Det är fint där! Vem är det här? Åh, synd där, Dele Alli. Åh, här har vi något! Här har vi något! Vi har Dele Alli! Vem söker vi? Vem söker vi? Vi söker någon här. Riyad Mahrez! Mahrez! Åh, vilken... Åh! Åh! Om den där gick på mål så hade det blivit mål, för målvakten var ute. Lägg den då! Inte till hand! Vad är det? Straff! Vad är det han dömer straff för? Jag sköt och så typ missar jag boll. Kolla här. Jag försökte skjuta. Jag snubblade typ på mig själv. Jag fattar inte den här domaren. Pilen finns inte. Vi kör utan pil. Vi kör utan pil! Alltså jag gör inte det där med mening om ni tror det. Värst vad dåligt! Åh, vad dåligt det där var. Där då! Där får vi revansch för vår straff! Ursäkta mig, sorry guys. Jag missade straffen. Det var absolut inte med mening. Men ni har ert mål! Och ni kommer säkra titeln om ni fortsätter så här. Till Rashford, Rashford på skott! Åh, vad nära det är!
Det där är fina halvleksstats. Dele Alli! Och så lägger vi tillbaka till Dele Alli som ska sätta den om vi gav en normal pass som en människa. Gerard Mahrez, vilka fötter han har, det är helt sinnessjukt. Det är helt sinnessjukt att hans målvakt räddar det där också. Kom igen, snälla. Inget mål. Butland, din kung, vi får inte släppa in. Ännu en hörna, farligt läge, vad som helst kan hända. Och det är, uff, vi klarar oss. 81:a minuten, och bana, och bana, och bana. Du ser Miralas där. Jag tycker du borde, han är helt fri. Vilken räddning. Nej, han satte den. Ja, det här är inte bra. Det här är inte bra. Nej, men varför? Jag ville få Kanté. Nej! Men jag ville att han skulle välja Kanté. Den väljer ju inte Kanté där. Ja, och nu kommer vi förlora, tyvärr. EA förstörde helt för er i denna matchen. Värst var dåligt. Ja, ni ser. Det där summerar hela matchen. Noll skott på mål i första halvlek. Andra halvlek vänder på någonting. På något sätt, jag hoppar rätt på straff. Ingenting sker. Värst, vilken fattig match. Nej, den här matchen är under all kritik. I och med det så har ni tyvärr en förlust. För att EA tänkte, nej, ni ska förlora. Och det tycker jag var väldigt skumt alltså. Då glömmer vi den matchen, för jag är på dåligt humör. Nu går vi in i den här matchen. Och tack och lov, kolla det här laget. Jonas, Jonas på långskott. Firmino, och vilket mål han sätter. Så kylig du är, Firmino. Jag vill ha Jonas. Jonas, vänstern. Åh, vad nära det är, Jonas. Mycket bra gjort. Bryten. Orger. Åh nej, åh nej. Vad, jag kommer släppa in. Åh, det är bra det här, gubbar. Mycket bra. Kom igen. Gå. Nej. Ja, det ska vara mål. Och vilket mål det är. Och Roberto Firmino är on fire. Så grym han är. Han sköt upp det i nättaket. Jag trodde jag missade det där. Jag trodde jag tog i för mycket. Ja, det är fint där. Vem är det? Firmino! Det går inte in. Jag vill göra mål med Jonas! Nej! Jag trodde jag gjorde mål med Jonas! Firmino? Firmino? På G! Och det är Jonas! Aj, aj, kapten till Jonas! Han är så kylig! Han är så grym, jag älskar Jonas. Jaja, du får en chans. Kom igen, sätt den du. Vad gör han? Går den in? Och det är bra räddning där. Får se om vi får in några. Får se om han gör mål. Och det gör han, självklart. Nej, varför? Jag fattar inte vad det är min mittbacke. Åh, vad nära det är. Om han satte den där så kunde vad som helst ha hänt i matchen. Jag kunde tappat den här ledningen ändå. Ja, det är Jonas. Jonas, du är helt fantastisk. 5-star weak foot. Ni borde ge en like på den här videon för Jonas skull. För att han är ett fenomen. Orger, oh my days, Orger. Bra Alves, bra Orger. Bra hela backlinjen. Bra försvar generellt. Nu har vi här Felipe Andersen som passar in den till Jonas. Jonas som sätter den. Och vi gör Jonas målgest, för han är bara helt fantastisk. Game over. Och vi vinner denna matchen. Både Jonas och Firmino får 10,0. Det har jag aldrig sett. Ja, där kan vi alltså se. Vi vinner alltså divisionstiteln. Jag måste ta och räkna ut och se vem som vinner titeln mellan mig och er. Då har jag alltså räknat ut vem som vinner divisions 9 titeln. Det kommer bli jag, för att jag får en fördel genom att ha spelat en extra match mer än er. Och ja, den matchen idag som jag spelade med ert lag, det var bara katastrofalt. Jag är hemskt ledsen. Alltså till och med om vi spelade lika så hade det räckt för att ni skulle vinna titeln. Vi får lägga det bakom oss nu och se framåt istället. Vi är i division 8. Ert lag ser ut så här för tillfället. Kanté kostade runt 34 000 om jag inte har fel, men ungefär där. Och ni har alltså 22 000 just nu som ni kan spendera. Tänk på att ni har lånespelare som kanske måste ersättas. Och ja, vi hade lite spelare i klubben som jag kan ta och visa er. Dessa lånespelare här också. Jag tänker inte läsa upp deras namn. Ni kan pausa videon och titta. Om ni vill ta in någon här så kan ni göra det.
Helt upp till det ni som bestämmer. Eller om vi ska ta och köpa spelare, som sagt 22 000 coins. Om ni vill se den förra episoden av The Manager Race är det bara att trycka här uppe, så kommer det ta er till nästa video. Och jag hoppas att vi syns i de framtida videos. Arigato allihopa.